Nu söker vi två stycken drifttekniker här hos oss. En med fokus på styr och regler och en med en mer administrativ ådra. Och som person så vill vi att du ska vara prestigelös. Du ska tycka att det är kul att lära dig nya saker och vara intresserad givetvis.